Ja, nytt försök här då. Vi gör så här att vi helt enkelt bara sträcker ut foten här och gör en uppföljare på uppföljarens uppföljare, uppföljare, uppföljare eller något. Jag vet vilken ordning det kan vara nu. Jag vet inte var i Mikrofonen! var det någonstans vid mitt finger tror jag. Och just det, jag uppföljare på mat, tv-kockar, mat slänger i väggen, uppföljaren. Och då är, ska vi se. Då behöver man ha kaffe. För du kan göra uppföljaren på det här. Och så får man gå här. Ni ser hur jag går, mina fotsteg. Om jag gör så här så kanske ni tror att jag svävar. Nej, kom till, nu svävar jag fram här. Har jag sån här floating. Man kan stötta Bajons IK också. Köpa Asian Spice och köpte jag. Jag vet inte. Men Bajons IK är bra. Stötta den där verksamheten, ja. Det hoppas jag också att ni gör om ni spelar på Svenska Spel, att ni har gått in och registrerat Vargens IK. TV-kockarna slänger i väggen. Här har vi det senaste. Majs! De är inte så stora som de såg ut på påsen. Ni ser, de är som en fisring ungefär. Men du får in lillfingret där. Som ett litet rövhål. Majs med salt och lökkrydda på. Det ska heta lökringar. Jag lade dem under armen, det var det fel. Vad var det? Ja, så där blir det med grönsakerna och där blir det med godiset. Ni ser, godis. Söta saker last longer than fresh stuff. Så vet ni det. Better to be unfresh than solkig. Ja, men det är bra. Hej.